Uppkorkat har tagit sig tillbaka till Côte d'Blanc. Vi har åkt förbi Le Menil, vi har åkt förbi Avis och alla de berömda byarna. Vi ska till Vertus eller Vertus och träffa Pierre Lamandier på Lamandier Bernier. Odlar champagne, vin som görs och buteljeras av små odlare som äger sina egna vingårdar. Den har blivit allt viktigare champagne den senaste tiden. Det är hos odlarna du oftast hittar de nya och spännande vinerna. Och ofta håller de en kvalitet som kan mäta sig med det bästa från de stora firmorna. Lamandier Bernier tillhör de allra mest hyllade odlarna i champagne. Men i år är Pierre Lamandier bekymrad, för att inte säga bedrövad, när vi besöker honom några veckor innan skörd. Det har varit ett svårt år med både hagel, regn och olika sjukdomsangrepp. Och det märks i vingården. Ja, eftersom... Ja. Som råd. Är det... Is it oidium or is it... No, it's medium. Yeah. Mm. Last year it was a fantastic year, so... We cannot have a fantastic year every year. But if we have quality, we'd be happy to make a good vintage. Precis som många andra kvalitetsdrivna producenter har Pierre valt att jobba biodynamiskt i vingården. Men biodynamiken är knappast någon ny trend som han bara har hoppat på. När han började jobba på egendomen tillsammans med sin mamma mot slutet av 80-talet, ja, redan då hade han idéer. I början av 90-talet reste han runt och fick impulser och influenser från andra odlare, bland annat i Alsace. 92 slutade han med bekämpningsmedel mot ogräs. 95 blev han helt ekologisk. Och sedan 2002 är han biodynamiskt certifierad. For me it's a meaning, it's not a philosophy, it's a meaning. So what I want to do is to try to have a nice vines. I want to see my vines with good health. And that's the most important for me. After I use the biodynamic because I think it has an effect. Yeah. But, it's a means to an end. Yes. Yeah. Mm. Lamandier Bernier jobbar med senskörd och mogna druvor. Och man vinifierar det mesta av sitt vin på ekfat. It's not just a container. Because we use also big food, big vats. And we are very happy with the big vats. Because it's not too much oxidized. For the style of Vertu, we are very happy. For Cramant, we can accept a little bit more small barrels. Yeah. Because you have the power to... Yeah. The fruit can take But also you have to be very careful with the new wood. So we are very careful with the new wood, the objective is not to change the taste, just to try to optimize the quality you have in the soil and in the grapes. Det mesta i vingårdarna är Chardonnay, bland annat från Vertus som rankas som en Premier Cru-vingård. Terre de Vertus har med rätta blivit ett känt vin som ett uttryck för just sin växtplats. Men Pierre gör också en fantastisk Cramant Vieille från Grand Cru-vingårdar i byn Cramant. Och vad skiljer egentligen dessa vingårdar åt? What is true is that it's not true on each parcel, but what is true is that if you compare the best part of Cramant and the best part of Vertus, you know that Cramant is better than Vertus. After that's true that my best from Vertu is maybe better from the worst from Cramant. But if you compare the real center of the terroir, how does it reflect in the fruit? What do you get? Better balance, always balance. You can wait more you can wait more in Cramant than in Vertu, so you have an incredible concentration, more minerality also. Even here, if you have minerality, in Cramant you have the body and behind you have the minerality, so you have everything.
Here we are more on the comment, elegant style, so not so a nice minerality, but not so intense. Ja, har man väl tagit sig till champagne så vill man ju försöka få med sig några flaskor hem också. Och det är inte alltid lätt att handla hos de olika champagnehusen eller i de olika odlarna. Vi har fått tips om att i den här lilla byn, Haute Villers, som är en av de vackraste i hela Champagne också, där finns 36, en jättebra vinshop med massor med spännande champagne till bra priser. Vi ska gå in och kolla vad de har här nu. Och Trente Cis drivs av den engagerade Julie Vallade, som visar sig vara en eldsjäl. I sin butik har hon ett brett utbud av mycket intressant champagne, både från mer kända odlare och kooperativ och av sådana som jag aldrig har hört talas om. Dessutom säljer hon allt till källarpriser, det vill säga samma pris som du skulle betala om du hade dykt upp i odlarens egen källardörr.